Välkomna till min presentation av det, dem, dom och det. I den här presentationen kommer jag att gå igenom skillnaderna på de här olika orden som väldigt ofta blandas ihop. Jag kommer att gå igenom lite grann av grammatisk teori, men framförallt så kommer jag att ta fasta på några tumregler som hjälper var och en att skriva rätt i fråga om de här orden. Vi ska börja med att titta på en grammatisk översikt över personliga pronomen på svenska. I den här översikten så ser vi i vänsterspalten subjektsformer av personliga pronomen eller nominativformer som man också kallar dem för. Subjektsformen, den används när de här orden står som subjekt. Jag kommer att berätta mer om subjekt senare. Och i tredje person singular så återfinner vi ett det. Det är ett av de ord vi ska undersöka. Och i tredje person plural så finner vi de eller dom som man ofta säger och ibland skriver. I högerspalten har vi objektsformerna eller akkusativformerna. Och objektsformer, de används som objekt och efter preposition. Under objektsformerna så finner vi även här ett det och vi finner ett dem längst ner i tredje person plural. Och det här ordet dem, det uttalas nästan alltid som dem och skrivs ibland dem också. Det som är viktigt att komma ihåg från början här, det är att det är ett ord som står i singular. Grammatiskt sett är det alltid singular. Och de, dem och dom är ord som grammatiskt sett står i plural. Språket och grammatiken är ett systemliknande system. Vad menar jag med det? Jo, språket och dess grammatik är inte ett lika exakt och vattentätt system som till exempel matematik. Olika individer talar olika, olika grupper av människor talar och skriver olika. Det gemensamma språket och dess grammatik bygger på enskilda individers språk. Eftersom nya individer kommer in i en språkgemenskap och andra faller ifrån så är språket i ständig förändring. Vi ska börja med att titta på skillnaden mellan de och dem. För många skribenter upplevs det här med att skilja på de och dem i skrift som ett lotteri eller som ett roulettespel. Den grammatiska teorin är ganska så svår att förstå för många, men det finns några tumregler som hjälper en när man skriver. Och här ska vi titta på dessa tumregler och i vissa fall ta hjälp av den grammatiska teorin när det är motiverat. De och dem. Båda de orden uttalas för det mesta dom. De kan uttalas de och dem kan uttalas dem. Men det vanliga är att man säger dom. Vi ska nu ta och titta på några tumregler som hjälper oss att skilja de här två orden åt i skrift. Vi tittar på regel 1 eller fall 1. Det ska vi använda när det som man uttalar som dom. Jag skriver dom här kursiverat och inom skråstreck för att visa att det är så man brukar säga när man talar. Alltså, det ska vi använda när de kan bytas ut mot jag, du, vi eller ni.
och dem ska vi använda när de kan bytas ut mot mig, dig, oss eller er. Och här så handlar det då om grammatik, att det låter grammatiskt korrekt när vi byter ut dem emot de här andra orden. Vi tittar på ett exempel. Henne frågade de sällan om råd. Vi tittar på översikten till höger. Vi har två spalter, en med D. Och i den spalten ser vi jag, du, vi och ni. Kan vi byta ut dem mot något av orden i D-spalten, då ska vi skriva D här. Kan vi byta ut dem mot något av orden i dem-spalten, så ska vi skriva dem. Vi tar och testar här med jag och mig, och nästan alltid räcker det med att testa med jag och mig för att vi ska höra vad det är som är grammatiskt korrekt. Henne frågade jag sällan om råd, eller henne frågade mig sällan om råd. Ja, då hör vi att det är jag som låter bäst i det här sammanhanget. Det blir grammatiskt korrekt om vi byter ut dem mot jag. Och då ska vi alltså använda det i det här fallet. Vi tittar på ytterligare ett exempel. Vid stranden hade vi ställt upp våra gamla trädgårdsbord. På dem hade vi dukat upp en härlig lunch. Ja, vi tar och kikar på uppställningen här igen med de två spalterna. Och så byter vi ut dem mot jag och mig och lyssnar vad det är som låter grammatiskt korrekt. På jag hade vi dukat upp en härlig lunch, eller på mig hade vi dukat upp en härlig lunch. Ja, nu är det ju så att man dukar ju knappast upp en lunch på en människa. Men det är inte det som är det viktiga nu, utan det viktiga är att ta fasta på vad det är som låter grammatiskt korrekt. Och här hör vi att på mig hade vi dukat upp. Det låter grammatiskt korrekt, även om det rent innehållsligt är lite tokigt. Alltså så är det dem-spaltens ord som vi kan byta ut dem emot, och då ska vi skriva dem. På dem hade vi dukat upp en härlig lunch. Fall 2, eller regel 2. Det ska vi skriva när de varken kan bytas ut mot jag eller mig, du eller dig, vi eller oss, ni eller er, och eller motsvaras av the på engelska. Vi tittar på ett exempel. Några av de vackra målningarna är så realistiska att du glömmer att det handlar om målningar. Vi tittar på uppställningen igen här till höger och vi testar några av jag vackra målningarna, några av mig vackra målningarna. Det funkar inte. Vi kan prova med du, dig, vi, oss och så vidare och vi kommer att se att det funkar inte med något av de här orden. Och är det så att vi inte kan byta ut dem mot något av de här orden, då ska vi använda det. Så här skriver vi alltså det, några av de vackra målningarna och så vidare. Vi kan också testa med att översätta till engelska. Några av de vackra målningarna blir på engelska some of the beautiful paintings. Här motsvaras de av det engelska ordet the. Och gör du det, då ska vi skriva det på svenska. De. Här fungerar the på engelska som bestämd artikel och det på svenska fungerar också som bestämd artikel. Sen är det så att i vissa fall så kan man använda antingen det eller dem. Och det här har att göra med att språket förändras och att det är många olika individers språk som bildar vårt gemensamma språk som jag pratade om tidigare. Och vi ska titta på det första fallet.
De och dem är utbytbara i konstruktionen de som efter preposition och när de fungerar som objekt. För att vi ska kunna förstå det här så behöver vi veta vad ett objekt är och vad en preposition är. Och vi tittar på en svensk mening här och utifrån den meningen ska vi lära oss lite grann om satslära. Det finns en satsdel som heter subjekt. Och subjektet det är den som utför verbhandlingen i meningen eller satsen. Sen finns det en satsdel som heter predikat. Och predikatet är alltid verbet, själva verbhandlingen. Och de här två satsdelarna tillsammans, de bildar en fullständig sats. Subjektet i vår mening här, jag spelar schack med min dator, det är ordet jag. Därför att det är ordet jag eller jag som utför verbhandlingen. Det är jag som spelar. Predikatet, det är spelar, eftersom spelar är verbet. Det är själva handlingen, verbhandlingen i meningen. Sen så finns det någonting som vi kallar för objekt. Och objektet, det är föremålet för verbhandlingen. Det som påverkas eller åstadkoms genom verbhandlingen. Och föremålet för det här spelandet, det är schacket. Så att schack är alltså objekt i den här meningen. Sen finns det en ordklass som heter preposition och prepositioner de anger i regel rumsrelation, tidsrelation eller instrumental relation. Exempel på prepositioner är på, i, till, från, mot, med och av. Och här har vi ett med som uttrycker en instrumental relation. Jag använder alltså datorn som instrument för att spela schack. Då vet vi lite grann om ordklasser och satsdelar och vi går vidare och tittar på ett exempel. Rektorn hade långa överläggningar med de som ville lägga om schemat. Här har vi den här konstruktionen de som. Och då så kan man använda antingen de eller dem i vissa fall. Framför de som har vi en preposition här, med. Och har vi en preposition framför de som, då kan vi skriva antingen de eller dem. Med de som ville lägga om schemat eller med dem som ville lägga om schemat. Båda varianterna är möjliga här. Vi tittar på ytterligare ett exempel. Vi informerar även de som står utanför facket. I den här meningen så är de objekt. De är föremål för informationen, det vill säga att vi informerar. Och är det så att de är objekt i de som konstruktionen, då kan vi använda antingen de eller dem. Nu har jag lagt till en sak här i regeln längst ner. De och dem är utbytbara i konstruktionen de som efter preposition och när de fungerar som objekt. Men inte när de fungerar som subjekt. Hur gör de som lyckats bäst? Här har vi ett de som fungerar som subjekt. Det är de som gör, det är de som utför görandet. Och är det så att de är subjekt i de som konstruktionen, då måste vi skriva det. Så är det. Vi går vidare och tittar på dem. Får man egentligen någonsin skriva dem i skrift? Ja, det får man faktiskt. Man kan skriva dem i citat och repliker för att markera att det handlar om talat språk.
Vi tittar på ett exempel som Olof Lagercrantz har skrivit i sin bok Mina egna ord. Där står det: andra önskar att man ska söka kontakt med storgubbarna i LKAB. Det Harneska förslaget alltså, förslag nummer 2. En talare på podiet säger att de penningsugna håller på ettan, men de som tänker på människovärde håller på tvåan. Här så ser vi att det är någon som säger någonting. Det sägs rakt ut i den här andra meningen. Och sen markerar vi det som den här personen säger med citattecken. Att de penningsugna håller på ettan, men de som tänker på människovärde håller på tvåan. Och i såna här sammanhang är det alltså helt okej att skriva dem. Vi ska även titta på ordet det. Och det här ordet, det kan uttalas de eller det. Det vanliga är att man säger de. Och anledningen till att jag tar upp det här, det är att man inte får blanda ihop det med det. Det blir väldigt tokigt när man skriver om man blandar ihop de här två orden. Båda orden kan uttalas på samma sätt, nämligen de. Och det är det som gör att de lätt blandas ihop. Är det så att man hör att det kan uttalas det, då är det check på det. Då vet man att man ska skriva det. Men är det svårt att höra, då måste man ta till de grammatiska reglerna och den grammatiska teorin för att veta när man ska skriva det och när man ska skriva något annat. Vi tittar på regel 1, fall 1. Det syftar tillbaka på ett T-ord. Ett T-ord är framförallt ett substantiv, kan också vara ett pronomen som är neutralt. Och framför ett substantiv som är ett T-ord kan vi säga ett berg. I bestämd form så slutar T-orden på T, berget. Och vi ser också ett exempel på pronomen här som är ett T-ord som är neutralt, nämligen något. Det slutar också på ett T. Vi tittar på ett exempel. Vi ser ett berg. Det heter Matterhorn. I den andra meningen har vi ett det. Och det här ordet det syftar tillbaka på ett berg i föregående mening. Vi kan byta ut det här det emot det ord som det syftar på. Och vi får samma betydelse på meningen. Det heter Matterhorn betyder precis samma sak som berget heter Matterhorn i det här sammanhanget. Fall 2, regel 2. Det syftar på en sats eller fras som till exempel en verbfras eller adjektivfras. Och vi ska börja med att titta på när det syftar tillbaka på en hel sats. Karlsson vill inte vara med. Och det får vi acceptera. I den andra satsen har vi ett det som syftar tillbaka på hela föregående sats. Och vi kan byta ut det emot den satsen som står innan där för att visa att det och den här satsen som det syftar på verkligen är samma sak. Och det får vi acceptera betyder precis samma sak som och att Karlsson inte vill vara med får vi acceptera i det här sammanhanget. Det kan också syfta tillbaka på en verbfras. Karlsson vill inte ställa upp nu. Men det vill Svensson. Här har vi det i den andra satsen som syftar tillbaka på ställa upp nu.
Och det här detet, det kan vi byta ut mot den verbfras som det syftar på och vi får samma betydelse i det här sammanhanget. Men det vill Svensson, men ställa upp nu vill Svensson betyder samma sak här. Det kan också syfta på en adjektivfras. Snäll. Det är jag inte. Här har vi det som syftar tillbaka på snäll och vi kan byta ut det emot snäll och få samma betydelse. Det är jag inte betyder samma sak som snäll är jag inte i det här sammanhanget. Fall 3, regel 3. Det fungerar som expletivt subjekt eller objekt. Vad är då expletiv? Jo, expletiv betyder att någonting saknar egen referens eller betydelse, men ändå fungerar som ett led i en sats. Och det här med referens, det har ju att göra med vad ordet det syftar på. Saknar det referens, då syftar det inte tillbaka på något speciellt. Och det betyder inte heller någonting om det inte har någon referens. Det åskar. Här så saknar ordet det egen referens. Det syftar inte tillbaka på någonting. Och det här det betyder egentligen ingenting här heller. Utan det fungerar som ett subjekt till verbet åskar. Det är allt det gör. Det har en grammatisk funktion. Men det betyder egentligen ingenting. Andra exempel på expletiva subjekt är det regnar, det ljugs en hel del nu för tiden, det är min syster som kommer, hon har det bra. Sista exemplet är det objekt, expletivt objekt. Ett specialfall av det som expletivt subjekt, det har vi när det fungerar som formellt subjekt. Och vi ska titta på ett exempel här för att lättare förstå vad det är för någonting. Det står en pingvin på stranden. Här har vi det som fungerar som formellt subjekt. Och så har vi ett egentligt subjekt, en pingvin. Det är ju en pingvin som står. Men ändå så har vi ett det med i början av meningen och det fungerar då som ett formellt subjekt. Och har vi ett formellt subjekt så måste det finnas ett egentligt subjekt i meningen också. Den här meningen kan vi också skriva på följande sätt. En pingvin står på stranden. Vi behöver inte konstruera meningen med formellt subjekt, men vi kan göra det i vissa fall. Och det här det är ju expletivt för att det saknar ju egentligen referens eller betydelse. Det bara står där som ett grammatiskt ord. Andra exempel på formellt subjekt är det sitter 5 patienter i väntrummet. Och det som är intressant med den här meningen det är att det egentliga subjektet, 5 patienter, de står i plural, i flertal. Och det formella subjektet står ändå i singular, i ental, grammatiskt sett. Vi har ytterligare ett exempel. Nu flög det visst en glada över fältet igen. Där är en glada egentligt subjekt, det var gladan som flög och så har vi ett det som fungerar som formellt subjekt. Fall 4, regel 4. Det syftar tillbaka på en nominalfras med satsvärdig eller svagt referentiell betydelse. En sekreterare till, det vore bra. Här har vi det som syftar tillbaka på en sekreterare till. Och
Och det här detet, det syftar då på nominalfrasen en sekreterare till, och den har satsvärdig betydelse. Eftersom vi kan byta ut en sekreterare till mot att ha en sekreterare till, eller om vi hade en sekreterare till. Och då har vi bytt ut den här nominalfrasen en sekreterare till emot något som är en fullständig sats. Och det är det som menas med att den här nominalfrasen har satsvärdig betydelse. Det vill säga vi kan skriva om den till en hel sats. Pengar, det har jag inga. Här har vi det som syftar tillbaka på pengar, och pengar har här svagt referentiell betydelse. Därför att det man menar när man säger pengar, det har jag inga, det är inte att jag saknar pengar helt och hållet, utan man menar att mina ekonomiska möjligheter, de är ganska så små. Jag har det ganska knapert. Jag har inte så mycket materiella ting. Det är det man menar. Och då säger man att pengar här har svagt referentiell betydelse, eftersom det inte syftar just på pengar, på sedlar och mynt eller på siffror i ett bankkonto, utan det syftar mer på ett allmäntillstånd. Ja, vi ska ta och sammanfatta nu vad vi har lärt oss. Det använder vi när det som man uttalar som dem kan bytas ut mot jag, du, vi eller ni. Och vi använder också det när de varken kan bytas ut mot jag eller mig, du eller dig, vi eller oss, ni eller er, och eller motsvaras av engelskans the. Dem använder vi när det som man uttalar som dem kan bytas ut mot mig, dig, oss eller er. De och dem är utbytbara i konstruktionen de som efter preposition och när de fungerar som objekt. De kan användas i citat och repliker för att markera talat språk. Det syftar tillbaka på ett T-ord. Det syftar också tillbaka på en sats eller en fras, som till exempel en verbfras eller adjektivfras. Det fungerar också som expletivt subjekt, ibland som objekt. Och det kan syfta tillbaka på en nominalfras med satsvärdig eller svagt referentiell betydelse. Man kan också lyssna. Kan man uttala det med T, då ska man också skriva det med T. Nu ska vi testa om vi kommer ihåg det som vi har lärt oss. Vi kastar oss rakt in i den första meningen på en gång. Han spelar tennis och dem gör hans barn också. Fundera på vilket av de här fyra orden passar in i den här meningen. Pausa videon och tänk efter en stund, och så återkommer jag om ett litet tag. Här ska vi använda det, eftersom det syftar tillbaka på en verbfras. Här syftar det på verbfrasen spelar tennis. Vi tittar på exempelmening 2. Carl och Stina har alltid varit otrevliga mot mig. De vill jag faktiskt inte hjälpa. Pausa videon och fundera själva en liten stund. Här
Här ska vi använda dem eftersom vi i den här meningen skulle säga dem, och de kan bytas ut mot mig, dig, oss eller er och fortfarande bli en grammatiskt korrekt mening. Vi kikar på nästa exempel. I min tidigare lägenhet hade jag vackra halvfranska band i min bokhylla. Det, de, dem, dem har jag inte kvar. Mina vänner frågar ibland vad jag gjort med alla det, de, dem, dem många fina böckerna. Pausa videon ett ögonblick och fundera. I den första exemplet här, i det första exemplet ska det vara dem, eftersom vi skulle säga dem här, och dem kan vi byta ut mot mig, dig, oss eller er och meningen blir grammatiskt korrekt. I det andra exemplet ska vi ha det, eftersom vi varken kan byta ut dem emot jag eller mig och så vidare, och de här motsvaras av the på engelska. Vi kikar på nästa mening. Äntligen kunde vi flytta in i vårt nya hus. Vi hade köpt det, de, dem, dem för 3 månader sedan på exekutiv auktion. Pausa videon och fundera ett ögonblick. Här ska vi använda det eftersom det syftar tillbaka på ett T-ord, ett neutralt ord, nämligen hus, vårt nya hus. Vi fortsätter, men så kastade hon en blick på Pippi och utbrast. Ja men kära barn, du har ju hela ansiktet fullt med fräknar. Ja visst, sa Pippi, men jag lider inte av det, dem, dem. Jag gillar det, dem, dem. God morgon! Pausa videon och fundera ett ögonblick. Här kan vi skriva dem eftersom det handlar om citat och replik. Och här markerar vi då talat språk genom att skriva dem. Och det har också Astrid Lindgren gjort i sin Pippi. Hon skrev dem i originalet. Vi fortsätter med nästa mening. Kommer det, de, dem, dem som utfört arbetet att få betalt för mödan? Pausa videon och tänk efter ett ögonblick. Ja, här är det det vi ska använda eftersom de i de som konstruktionen fungerar som subjekt här. Kommer de, det är de som kommer, de är subjekt. Och så följs det här av ett som och då måste vi skriva det. Vi fortsätter med nästa mening. Vår grupp såg det, dem, dem inte. Pausa videon och tänk efter riktigt noggrant nu. Ja, här så kan vi skriva antingen det eller dem. Och skriver vi det så får meningen en betydelse. Skriver vi dem så får meningen en annan betydelse. Om vi skriver det, då var det de som inte såg vår grupp. Skriver vi dem så var det vår grupp som inte såg dem. Fundera på skillnaden här. Det beror på vem det var som såg. Var det de som såg eller var det vår grupp som såg? Ytterligare ett exempel. De fina apelsinerna. Vad kostar det, de, dem, dem? Pausa videon och tänk efter ett ögonblick. Ja, här ska vi skriva det eftersom vi i den här meningen skulle säga dem. Och dem kan vi här byta ut mot jag, du, vi eller ni och meningen blir grammatiskt korrekt. Tack så mycket!
för den här presentationen. Jag hoppas den hjälpte er en aning att välja rätt mellan det, dem, dom och det. Tack för mig.